Jag var knäpp. Du filmar ju. Nej. Jo, det är det visst, för det hör jag. Hur kan du höra det? Det är så jätteäckligt. Du ska lyssna på. Titta, titta här då. Får vi titta på den, vad läskig den ser ut. Du har ju tryckt in den här.